Ord när man städar. En städvagn. Städvagnen. Städvagnar. Städvagnarna. En torrmopp. Torrmoppen. Torrmoppar. Torrmopparna. En våtmopp. Våtmoppen. Våtmoppar. Våtmopparna. En sopkvast. Sopkvasten. Sopkvastar. Sopkvastarna. En sopskyffel. Sopskyffeln. Sopskyfflar. Sopskyfflarna. En torkduk. Torkduken. Torkdukar. Torkdukarna. En dammvippa. Dammvippan. Dammvippor. Dammvipporna. En dammsugare. Dammsugaren. Dammsugare. Dammsugarna. En dammsugarpåse. Dammsugarpåsen. Dammsugarpåsar. Dammsugarpåsarna. En dammsugarslang. Dammsugarslangen. Dammsugarslangar. Dammsugarslangarna. Ett dammsugarmunstycke. Dammsugarmunstycket. Dammsugarmunstycken. Dammsugarmunstyckena. En detaljborste. Detaljborsten. Detaljborstar. Detaljborstarna. En möbelborste. Möbelborsten. Möbelborstar. Möbelborstarna. Svinto. Svinto. En sopsäck. Sopsäcken. Sopsäckar. Sopsäckarna. En fläck. Fläcken. Fläckar. Fläckarna. Ett toalettmedel. Toalettmedlet. Toalettmedel. Toalettmedlen. Fönsterputs. Fönsterputset. En sprayflaska. Sprayflaskan. Sprayflaskor. Sprayflaskorna. En fönsterskrapa. Fönsterskrapan. Fönsterskrapor. Fönsterskraporna. En klickskrapa. Klickskrapan. Klickskrapor. Klickskraporna. En hink. Hinken. Hinkar. Hinkarna. En sanitetspåse. Sanitetspåsen. Sanitetspåsar. Sanitetspåsarna. Toalettpapper. Toalettpapperet. En rulle toalettpapper. En Scotch Brite. En Scotch Brite. En tvättsvamp. Tvättsvampen. Tvättsvampar. Tvättsvamparna. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.